Hallå ja. Det rimmar det. Nu ska jag ut fiska i oss. Han är där borta. Skepparen. Nej, nu är det fan bra. Det är 10,1 plusgrader i vattnet. Och jag tror ljusen kommer hugga bra idag. Det kommer bli en strålande dag. Jag tror faktiskt på att vi kommer få ganska mycket ljus idag. Jag har bara den känslan. Jag hade den sist också vi var ute. Jag filmade ingenting då, men då fick vi med oss 3-4 stycken hem till frysen. Det är så jävla gott med ljus. Så nu är bara ut. Värma motorn lite grann så jag kan dra på lite grann i mina feta 19 knop som den här båten gör. Men jag återkommer sen när vi får första hugget. Sätter upp. Så ja, mina vänner. Är man ute på första spotten för dagen. Och som ni ser så har jag min supertrimmade beastrulle med mig idag. Inte många som fiskar ljus, men beastrulle. Den är ruskigt skön nu. Spole från Vampire Studio. Jag tror att de väger 2 gram. Där var det hugg för han och mig. Tror att den väger 2 gram mindre än UT-spolarna. Tyvärr så gör han ju inte spolar längre. Det är mycket skit. Med Ryssland nu, man kan inte beställa grejer där och det är... Nu fick jag ta mig fan fisk direkt. Jajamensan. Åh jävla min slirbroms. Ja, känns väldigt jävla jäddet. Ja. Eller? Nej, det var en ljus. Tar vi upp den här till er så ni får se. Så ja. Man vill säga så här. Ljus finns. Tar vi ut. Det här, mina vänner, är världens bästa bete för ljus. Lucky John Tioga. Inte många i Sverige som säljer den. Och säljer de den svindyr. Jag förstår inte varför allting ska vara så jävla dyrt här i Sverige. Men ja. Så. Ja. Jävla dålig man är på front av fisk. Nu ska vi se hur lång den är. Den är 48 lång. Nice. Ska den sättas tillbaka. Fy fan vilket underbart väder det är idag. Ja, på tal om Lucky John Tioga som jag pratade om innan. Eller som jag pratade om precis när jag fick ljusen. Det finns många grejer som tyvärr inte säljs i Sverige. Jag fattar liksom inte poängen. Alla bästa fiskegrejer, det får man leta utomlands. Till bra pris också. Man kan köpa väldigt fina grejer utomlands. Japan, Ryssland, möjligtvis inte Ryssland just nu, men Japan, Ryssland och så här, det är alltså vissa ställen i Europa också. Och du får mycket bättre utrustning till samma peng som en medelmåttig utrustning du får ge till exempel i någon större affär här. Jag vill inte nämna några namn. Får man väl dem på sig sen. Jävlar, det var så ett jävla hugg.
Som exempelvis som jag visade innan, den här jävla Tiogan, alltså den är så sjukt jävla bra. Jag tror att den är typ 9,5-10 cm. Men vilken jävla jig det är. Och vilken jävla rulle det här är. Riktigt nice. Jag har satt det på mitt... Ja, nu höll jag fel bara för det. Mitt Gary Loomis IMX 8,6 fot. Riktigt jävla nice bara. Det går helt omöjligt att få tag i idag. Det här hittade faktiskt en kompis till mig i Ryssland förra året. Jag tror att det kom från Ryssland. Det var riktigt, alltså det är ett riktigt skönt spö. Perfekt för ljusjiggning. Jag tänkte fiska lite i mellanvattnet idag också, men det skitsade lite grann. För Dimitri kom ner till sin båt och packade upp sin väska och sa att han hade glömt rullen. Så då fick han låna min Dive Alphas. Nu åker vi. Ja, Dimitri drillar här. Ja, det är en liten. Antingen en liten sudoku eller så är det abborre. Sudoku. Ja, en liten, liten sudak. Stekpanna. Måste skoja med de här som klagar på att man plockar upp fisk. Ja, det där är... Jag tror att det känns som en... Felkrokad. Nej. En liten. Men kolla, han har inhalerat. Ja, riktigt liten. Öppna upp käften här nu. Så. Du får hoppa tillbaka. Liten rackare. Hämta mormor. Vi ser vad fan det här är för någonting. Som hög på. En fin ljus. Jajamensan. Nej. Kolla. Den slapp precis. Fan, jag ska ta hoven nästa gång. Det var en fin matljus. Den hög på min. Bugsy. Hallonsult. Färgen hallonsult. Helvete. De här baxi får ni inte tag i. Någonstans. I hela världen. Ni kan få tag i den lilla mindre modellen. Men det här är 2 cm större. Eller 3. Specialdesignad. Ja, på den igen. Åh. Ja, det är hela tiden, kasta dit. Kom igen nu. Tack. Ja, hallonsylt. Blev ni förvånade?
klassens bete. Nu ska vi se hur lång den är. Oh, det är mycket att skriva i dagboken idag. 45 precis, och den släcker tillbaka. Den slänger vi. Oh, helvete. Titta, nu får till och med Söder lite smygreklam också. Ja, den är dagen. Börjar dra sig till sin ända. Uret visar snart 16. Ja, strax efter 3 är det nu. Jag har en bit att köra in oss. Men det har varit en lycka då. Jag har fått några fiskar jag har stött och frontat för kameran, och sen har jag insett att kameran inte varit igång. Man är så jävla puckad. Sen har jag svurit och hatt mig och märkt att kameran har varit igång. Så inte livet. Man måste lära sig det där. Jag hade precis en här. Tänkte vad fan. Det här är fan rekord. Det måste vara mitt PB. Ja, felkrokad halv kilos. Så det var lite synd. Men de behöver bli riktigt på grej, Jösson. De är... Min yoga-jig är så söndertrasad idag, kan jag säga. Jag ska visa er den snart. Hej, fy fan vad den har fått stryk idag. Men jag har fått 2 eller 3 på min egen Baxi Hallonsult. Men resten har jag fått på denna, just denna tågan jag har på nu. Så jag hoppas verkligen någon affär tar till sig. Köp in tåga. Lucky John tåga. Vilket jävla bete. Det är grymt bra. Jag träffade precis Dimitri också. Vi har varit borta och fikat. Åh jävlar, det hade jag gjort. Det hade gått bra för han också. Ja, man ska inte stå och prata och fiska egentligen. Alltså, man tappar fokus direkt. Men jag tappade en ljus. Jag vet inte om jag har fått med det på film. Då lär ni se det sen. Den var riktigt fin. Stark så in i helvete, och så skulle jag mitt puckel lyfta upp den utan håg. Precis när jag får tag i betet. Hoppar den av. Skitkul. Men det är sånt som händer. Här ska ni få se på en sliten krigare. Den där. Är inte mycket, han är inte så mycket tuff ännu. Den har varit så grön på hela betet. Den har fått så mycket stryk idag. Men den lever än. Kan säkert dra en ljus till eller två. Jag är tillbaka på samma spot som jag började. Här börjar vi alltid, slutar alltid här. Det finns alltid ljus här. Av någon konstig anledning. Kan åka förbi här med lodet och titta. Ja, det var inte mycket fisk här. Men så fort man har ankrat, det är precis som att där, tjup, nu kommer de. Så lite kul är det.
Mycket bra att ha oss att känna. Men peppar peppar så har jag inte tappat svansen på någon idag. Vi får se om det här blir ett bra klipp. Jag som är värsting på det där. Datorer och grejer. Nej, den var kvar bra. Det blir väl några kast till här. Sen avslutar vi för dagen. För idag var i alla fall. Nu ska jag hem och ha kvalitetstid med Dotra. När hon nu kommer ner. Ifrån kungens by. Hon bor ju tyvärr där. För er som inte vet vem kungens by är, så är det ju Stockholm givetvis. Där, och jävlar vilket hugg jag hade där. Vi får väl anse att det här var en bra dag, ljusmässigt. Jag har 4 stycken ljusar, mellan 50 och 55 cm med mig hem. Men jag har nu fått, jag tror nu fan jag har fått en 14-15 stycken idag. Mesta har väl, minsta var väl 43 eller något sånt. Sen har jag väl satt tillbaka någon uppåt 47-48 och sen har de legat däremellan. Det är ju 45, det får man ta hem, men jag tycker det är lite, det är inte så jävla mycket. Det är bättre att ha en som är över 50 tycker jag, så att man kan få var som fin filé när man äter. Men som sagt, det är gott. Jävla borgar var det antagligen. Oj, oj, oj. Den har sett sina bättre dagar den har. Ja, men jag tar ett par kast till här. Sen gör vi en avslutning på det här. Så syns vi på tuben. Ta hand om er. Tja.